till kursen JavaScript-baserade webbramverk. Mitt namn är Emil Folin och jag är kursansvarig och examinator i denna kursen. Jag tänkte med denna lilla videon att hälsa välkommen till kursen. Gå igenom lite grann här på Canvas, lite grann på kurswebbplatsen och lite grann kring upplägget. Sen tar vi mycket, mycket mer när vi träffas första gången den 3 september. Så det är precis snart. Ni kommer känna igen det mesta, men det är ändå lite saker som är annorlunda än vad ni har testat tidigare inom DBA. Den här kursen är lite annorlunda i och med att vi inte har 6 kursmoment och ett projekt. Vi har däremot 3 kursmoment, lite varierande längd, lite varierande högskolepoäng som man får för de olika momenten. Men annars så är kursmaterialet uppbyggt på ungefär samma sätt, dock ligger det inte på dbweb.se, men på jsramverk.se. Så bekanta er gärna med den hemsidan som finns där och lite grann kring allt möjligt. Och här finns också länkar till kursplan, till schema och lite sånt här. Olika hur man får sina högskolepoäng och lite sånt. Så det ska nog bli bra även det. En annan lite större skillnad är också att ni gör den här kursen i par. Ni bildar själv grupperna och börja gärna med det i tid. Använd gärna kurschatten på Discord för det. Den här videon kommer också hamna där. Jag kommer skriva något litet meddelande om det också. När ni hittat en partner som ni tycker ni passar bra ihop med, jobbar samtidigt med och lite sådana här saker, så kan ni gå in i det här dokumentet som heter gruppindelning och tidsrapportering och skriva in namnen på de två som ni är då. Och vill man se schemat så kan man trycka på den här knappen. Och ja, det kommer mest bli så att vi har tisdagsföreläsningen. Det kommer vara lite blandad genomgång, föreläsning, frågestund, allt möjligt i blandad i ett. Och jag hoppas att ni vill vara med och vara lite aktiva. Det kommer vara i H430 på campus och i H430 på Zoom. Och sen är även tillgänglig på torsdagar för fråga, då främst via Discord eller i sal. Det var väl ungefär det som vi kunde säga om schemat. Som ni ser så kommer det att vara 3 inlämningar. De kommer vara på onsdagar, det vill säga dagen efter föreläsningen. Tanken med det upplägget är att man kan ställa de allra sista frågorna på föreläsning. Sen har man ändå 1,5 dag på sig i och med att det är första inlämningen vid 12 på onsdagen. Och sen har ni möjlighet för att inför nästkommande föreläsning, som då blir introduktionen till refaktorering då någon gång efter 11 september. Och sen den som blir introduktionen till den vidareutveckling någon gång efter 2 oktober. Att förbereda lite, ni kan läsa igenom materialet. Ja, men vart skulle det kunna uppstå problem? Hur kan jag ställa de här frågorna till Emil och förtydliga och allt sånt här på föreläsning precis efter, som ju, i och med den första i ett nytt block eller en ny del av kursen, kommer att vara med av en genomgång. Allt vad vi ska göra i kursen, mycket mer förtydligande och hjälp till parindelning, kommer vi även göra på de 2 första föreläsningarna här då. Då den 3 och den, vad det nu kan bli, 10 september då. Och där ses vi då. Och det kommer nog lösa sig alltihopa, tror jag. Jag ser riktigt mycket fram emot att ha den här kursen. Den är superkul. Det är en kurs som är lite, eller ganska mycket mer friare i uppläggen än vad det var tidigare. Ni börjar allihopa närma er examen. Och då tycker vi det är väldigt viktigt att ni får möjlighet för att experimentera, testa massa nytt och kanske göra det på lite fria hand och kanske inte alltid ha de här uppstyrda kraven som ni har varit vana vid från årskurs 1 och årskurs 2. Så jag hoppas att ni tar tillfälle i akt att experimentera och jobba på ganska bra igenom kursen. Då brukar det kunna bli riktigt, riktigt bra. Och med det så vill jag bara säga välkommen 3 september. Ses vi då och börja gärna prata i JS-ramverk. Chatten på Discord. Hej då!